Jonna Lee med Joy som du hörde. Och vår musikartist den här morgonen har en synnerligen märklig karriär. För ett antal år sedan så la hon och en kollega upp en serie, en ganska märklig video på YouTube med lite egensinnig musik. Artisterna kallade sig I am Amy, who am I? Och notera frågan, vem är jag? Och det undrade ju hela musikvärlden. Ja, man kan väl säga att det här blev ju en stor succé. 40 miljoner visningar på YouTube. Och nu sitter du här. Anfodd. Under ett annat namn, men anfodd. Under eget, ja precis, som soloartist. Ja. Med Claes Björklund då, som är min kollega då. På synt i bakgrunden. Så han är ändå med på ett hörn, även på min skiva. Så ska vi ändå börja där? Du är här med ny musik, men ändå med det här. Det blev en sån makalös succé. Hade du ens kunnat ana att det skulle bli så här? Nej, det hade jag inte. Men det är under en lång tid när saker växer så, som det har gjort, så uppfattar man kanske inte den här enorma succén på samma sätt. Särskilt inte när internet är så distanserat medium. Alltså, du ser ju inte direkt de här miljonerna framför dig, utan det är surrealistiskt. Jag känner mig ganska liten och ödmjuk inför allting. För när allt det här rullade på, då var det, ingen visste ju, vem är det här egentligen? Och det gick ju massa rykten om vem det kunde vara egentligen som dolde sig bakom det här projektet. Mm. Så var det. Hur tänkte du kring det? Vilka namn var det du spekulerade om? Det var en väldigt massa stora artister. Lady Gaga här, som att någon trodde att det var. Det stämmer. Det gissades nog på alla som fanns att tillgå för tillfället. Vi var ju liksom mitt i ett kreativt skapande och försökte skapa ett sidoprojekt där vi kunde vara fria utan att behöva ha fokus på just min identitet. För jag hade varit solartist innan det här projektet. Så att jag visste att om jag känns igen så kommer det bli fokus på mig, och det var ett grupparbete. Så därför så blev det så att vi jobbade anonymt i ganska många år. Tills det inte gick liksom längre, tills det var tvunget att folk kände igen den helt enkelt. Så, ja. Men det här är några år sedan. Vad har hänt sedan dess? För det är ju inte så att du bara har lagt ner. Nej, jag har jobbat konstant. Jag har verkligen inte stannat en sekund sedan det här hände 2009. Har det varit bra eller dåligt att aldrig stanna till? Det har inte varit så jättebra för hälsan, men det har varit väldigt kul. Alltså jag har jobbat för att jag älskar att göra det. Jag älskar att skapa saker. Och vi gör stora produktioner, mycket musik och film. Och det gör jag ju fortfarande med mitt egna material också. Vilket gör att jobbet är omfattande. Och man måste helt enkelt jobba hela tiden om det ska gå. Man är oberoende artist. Jag har ett eget skivbolag. Jobba hela tiden, men det har inte varit bra för hälsan. Vad tänker du då? Jag har bränt ut mig ett antal gånger och inte kanske tagit det på allvar och låtit hälsan få ta stryk helt enkelt. Så har det varit. Ja. Kan man märka det i ditt skapande också? Att du har ändå fått, att du har de här erfarenheterna? Ja, jag tycker den här skivan reflekterar det väldigt bra. För det har inte gått att undgå det den här gången. Man kan ju göra ganska mycket och vara slutkörd och hålla ett sken uppe. Men den här gången, de senaste åren, under tiden jag jobbar med den här produktionen, så har jag liksom varit helt slut bara helt enkelt. Jag har varit dålig i perioder och behövt sluta jobba och sen plocka upp det liksom i perioder och köra en kort bit och sen ta det lugnt igen. Hur mår du idag? Jag mår helt okej. Just nu känner jag mig jätteglad och lycklig över att stå här och vara här. Men jag tror om man ska liksom vara sann till sin hälsa så ska jag nog jobba mycket mindre än vad jag gör. Ja. Du, ny musik. Vad heter din skiva? Everyone Afraid to be Forgotten. Everyone Afraid to be Forgotten. Långt. Är du rädd för att bli bortglömd? Ja, det är jag väl på något vis. Alltså jag har tänkt mycket kring vad som är kvar av ens arbete när man inte finns. Liksom. Och det har väl varit en hälsorelaterad process att liksom bli påmind om att ens röst inte var någonting jag kunde ta för givet. Så dels det, och sen har jag också reflekterat över hur samhället ser ut socialt idag. Att alla kämpar ganska hårt för att synas som individer, men också andra artister
Man får kämpa rätt hårt för att nå fram. Och sen, vad är kvar av allt det fantastiska som folk skapar? Liksom? Är det viktigt då att något är kvar? Att vi har något efter oss? Jag vet Känner inte, du det som det är det jag artist? funderar över. Är det viktigt? Och var ligger motivationen om det inte är det? Det är ju en jättebörda om man ska gå och tänka på. Ja. Vad är kvar den dag jag är borta? Ja, men så är det ju. Men det är väl snarare liksom så här, vad har man lämnat kvar? Vad har man skapat? Och vad vill man skapa? Och vad vill man ha lämnat kvar efter sig om man inte kan fortsätta med det man håller på med? Du var lite inne på det inledningsvis här och man såg det också det här nu, de här låtarna som du har kört den här morgonen, att det är ett väldigt spännande uttryck, det är väldigt mycket bild när du framträder. Ja. Och du gör ju även film. Ja. Så hela det här albumet är ju kopplat även till en film som du har gjort. Ska vi titta på ett avsnitt ur filmen? Vi gör det. So I did what I was told and stayed inside. Days came. Nights went. I didn't even know where I was. Waiting was unbearable. I watched so much television. Am I going to be here forever? Alltså det är så snyggt. Jag måste säga, inte bara att det ska göras musik och du ska sjunga utan också film. Hur viktigt är det här i ditt konstnärskap att det även finns bild? Det har blivit väldigt viktigt. Det var i början av I Am då, som vi kallade det enklare uttalat. Just det. Så var vi liksom internt, så hade vi ju ändå, då fanns det ju en annan regissör, Robin Kempe Bergman, som jag jobbar väldigt mycket med. Och under tiden så, när projektet utvecklades så jag började göra egna saker, så ville jag testa att fortsätta och börja regissera själv tillsammans med John som har fotat hela filmen och alla I Am-videos. Så då blev det liksom, det var någonting som har kompletterat musiken väldigt bra, och jag älskar att jobba med det visuella mediet i olika former, stillbild, rörlig bild. Det gör att allt tar väldigt mycket längre tid förstås, när du skapar. Så är det. Man måste ju inte göra allt där. Men det finns ju, det är roligast att skapa när det är kul helt enkelt. Processen ska vara rolig. Problemet är att jag har svårt att hålla nere ambitionsnivån, tror jag. Jag vill väldigt mycket för att jag tycker att allting typ är roligt. Du lägger ju enorm press på dig själv, känns det som. Ja, gör det? Ja, det kanske jag gör. Ja, men jag vill liksom... Nej, jag vet inte om jag gör det. Jag tycker ändå att jag är ganska avslappnad med vad jag känner inte att jag behöver göra någonting. Liksom. Jag har förstått att dina fans och de som har varit med under alla åren, även med I Am, är det så ni förkortade? Ja. De verkar ju ha förväntningar, ser jag på kommentarer, så att det ska vara mycket bild också. De har ju förväntningar och de känner man ju av, absolut. Men jag har nog blivit rätt bra på att göra det jag vill göra. Och en del av det roliga är också att göra det som de inte förväntar sig. Alltså ändra format eller riktning. Eller jag vill inte göra någonting på beställning. Jag tänker, om jag ska fortsätta med dina fans, de verkar vara ganska inbitna också. För du ska på turné. Ja. Det är en ganska dyr historia när man ska på turné. Ja. Och du vänder dig till fan för att kunna göra den här turnén. Kan du berätta hur det här gick till? Ja, det gick till så att jag hade en dag av motgångar där jag kände att det kommer vara sjukt svårt att nå ut till de fans som bor väldigt långt bort. Jag har inte spelat i Sydamerika någon gång och knappt i USA, men mitt projekt har väldigt stor publik där. Så då kände jag, hur ska vi göra det här? Och jag har diskuterat med folk jag jobbar med och det har känts som en omöjlig sak. Så då tänkte jag att Kickstarter är ett ställe där du kan då finansiera själv. Och jag ville se om publiken tyckte det var så viktigt som jag tror att de tycker det är. Att jag kommer och spelar. Och så satte jag ett mål. Det här behöver vi få ihop för att kunna liksom ha ett turnéstöd. Det kanske är en 1/5 av vad det kostar att göra en sån här världsturné. Så mycket pengar behövde du få in? Alltså jag satte en målsumma på 375 000. Och det är ju alltså ett stöd. Liksom, vad fick du in? Jag är nyfiken. Nu är vi uppe på 600 och det är 5 dagar kvar. Okej. Men då fick du in, alltså det här stödet måste du ha fått in jättesnabbt. Ja, det tog 5 dagar. Och jag var väldigt sjukt glad för det. Alltså dels bara känna att det stödet finns där.
man inte alltid behöver gå den traditionella vägen. Men det ställer ju en del frågor liksom, om hur möjligt det är för oberoende artister att turnera överhuvudtaget. Men det är inte alla som har den lyxen att ha en publik som är beredda att offra så mycket. Nej, den men saken. vad fantastiskt ändå. Ja, Du kan verkligen säga att jag har fans som gillar mig. ja, De satsar på mig. det känns fint. Du, Väldigt. det har varit fantastiskt att ha med den här morgonen och vilken otroligt häftig musik du har bjudit på. Tack så mycket för att du har varit Tack här. snälla, det var jättekul att komma hit.